Det blev dags för vårt sista ämne i Nyhetsmorgon den 18 juli. Sommargästen. Ja, och dagens sommargäst, hon av Sverige, har förgyllt musik Sverige med sin härliga röst, solröst, i runt 30 år. Och vi har väl, i alla fall jag, säkert du också, dansat till... Never let it go, never stop! Just det, Afrodite. Du börjar redan. Välkommen hit, Gladys Filippelar. Det är så här, det var, hur många år sedan är det? 16 år sedan eller något sånt? Ja, 2002. Ja, den det sitter ju fortfarande. Ja, för det... visst gjorde ni något sånt här? Jajamän. I glitterklänningar. Jajamän, vi dansade på och vi viftade. Så att det, ja, det men var... vilken monsterhit det var och blev. Och är fortfarande. Ja, och den är ju lika rolig att göra fortfarande. Ja. Vi tröttar inte heller på den. Nej. Så att, dels också för att det är en bra låt och dels för att det blir sånt bra mottagande. Mm. Så att det blir liksom ett spel med scen och publik. Ja. Så. Vi dansar ju runt till den redan klockan 4 på morgonen. Absolut, ja. Ja, men man blir, vi tittar på bilderna. Man, blir, man börjar genast liksom. Ja, men det, hur är din sommar? Min sommar, jag har faktiskt... haft en veckas semester. Oh, vad härligt. Ja. Välbehövlig. Välbehövlig faktiskt. För semester har ju inte varit riktigt sådär någonting som jag har haft de andra åren. Mm. Men i år så bestämde jag mig och min man att i år ska vi ha semester. Och vad blev det då? Så vi har varit på båtsemester. Vi har en båt. Vi valde för några år sedan antingen sommarstuga eller båt. Och då blev det båt. Då har man ju sommarstugan med sig ute i skärgården. Och vilken fantastisk sommar att och där är båten. Vilken jajamän, det är våran sommarstuga. Där bor ni på också? Den bor vi på, så att vi har varit ute en vecka och satsar på att vi ska väl ut några dagar till. Och är ni osams kan en sitta där uppe och styra. Ja, precis. Så sitter han får vara källaren och jag är där uppe. Ja, det är du som sitter där uppe. Var kommer båtintresset ifrån? Jag har ju haft vänner som jag fått åka med på, ja, ute i skärgården och så. Och när jag träffade min man, han var ju oerhört båtintresserad. Mm. Så då följde sig väl naturligt då att det blev båt. Som... Och då undrar jag, när ni lägger till i en hamn och så tystnar hela hamnen och alla tittar. Och så känner man igen dig också. Kolla den som kommer nu och så ska ni lägga till. Hur funkar det då? Jag är ju alltid så nervös. Jag är så fruktansvärt nervös. Det börjar gå över. Men min man säger så här... Det bästa man kan göra är att ta det lugnt. Och missar du ta bojen, då tar vi den igen. Det går att backa. Det går att backa. Ja. Hur går det för dig oftast då? Ja, men det går ju bra. Det gör det. Ja. Du får godkänt av din efter den här veckan så börjar det gå bra, säger jag. Ja, efter den här veckan. Ja, funkar. Gladys, som den sommargäst du är så har du såklart fått en sommarfråga från gårdagens. Just det. Siv Karlsson. Vi kan titta på vad hon undrar. Och lyssna. Okej, Gladys. Du är ju en fantastisk sångerska. Och jag älskar fullkomligt din röst. Men en sak som jag funderar på det är... Har du tagit Slimborgarmärket? Jaha, har du det? Ja, det har jag. Ja. Det har du? Ja. Vad är det? 200, nej, vad är det? 200 meter sim någonting, va? Valfri. Ja, det är det, va? 200 meters hundsim, kanske? Ja, jag tror det. Det är så här sån bröstsimma. Ja. Och jag tror nog, det var väl alla möjliga. Det var järnmagistern, guldmagistern. Mm. Jag tror ganska många, faktiskt. Vad är vattentemperaturen där båten ligger just nu? Det är 24 grader. Badar du då? Jajamän, jag är en badkruka annars, men nu har jag badat. 24 grader, det är som hoppar ner en pool. Ja, det är ju det. Ja. Och ligga kvar. Ja, faktiskt. Hela Östersjön är jacuzzi. Men du, det låter som att du har hur mycket semester som helst. Så är det ju verkligen nej, inte, det för att du jobbar mycket. Och har bland annat skrivit en självbiografi som kommer ut senare i höst. Den kommer komma i september. Och det är ju då från barnhemmet och ända fram till idag. Mm. Min karriär och mina intressen. Och tanken från början var att jag tillsammans med Göran Lager som vi skrivit boken tillsammans med. Han är ju också en matskribent. Och tanken var ju från början att vi skulle skriva om mat och så min livshistoria. Men allt eftersom vi träffades så blev det historien blev så otroligt innehållsrik och intressant. Så att då kände vi att nej, nu får matdelen kommer vi prata om, men det blir väldigt mycket min livshistoria. För du har en spännande historia som började i Ecuador. I Ecuador, i nunneklostret där. Och sen hela adoptionen och komma till Sverige som 7-åring, jag och min tvillingssyster. Och den totala förändringen. Ja, vilken förändring. Ja, jag brukar jämföra det som att säkert komma till en ny planet. Mm. För 7 år, då minns man väl ganska mycket? Vi minns jättemycket. Vad är du minst starkast från den tiden?
Ja, det, minnena är ju ganska så diffusa. I och med att förmodligen så är jag ju yngre, brukar jag säga. Så jag har några år kvar innan The 5-0. Så det är 20. Tack ska du ha. Du får en, ja, nej, så att... ja, men vad jag minns är ju då nunnklostret och de andra barnen och sen de upplevelserna som var jobbiga som barn under tiden där, innan vi blev adopterade och så. Så att det är väldigt starka minnen. Och minns du hur det var att få en mamma då? Ja, en ny mamma. Att komma och få en mamma som vi hade längtat efter. Och ja, det var ju både... Ja, surrealistiskt och det var konstigt, va? Ska du vara min mamma? Ja, hur är det då? För det visste inte jag hur det var. Men allt eftersom så växte det ju fram och sådär. Och jag berättar om det i boken, just den adoptionen och hur det är att komma till ett område när man inte ser ut som alla andra och hela den biten och så. Så att, hade du någon relation till musiken då? Ja, jag och min syster, vi sjöng ju vart vi gick och stod. Vi gick ju armkrok. Det var ju liksom ingenting som kunde separera oss under tiden i Sydamerika. Sen kom vi till Sverige, kom till varsina klasser. Och det var liksom, va? Vem är du? Så. Så att, då ville vi utvecklas bara på varsitt håll. För det är ju tack vare musiken som vi känner igen dig. Och precis. Vi kommer få se dig mycket i höst, bland annat på Kina Teatern där du ska spela Ghost. Ja. Som jag ser fram emot ja, den här musikalen. Ja, det gör jag också. Det är faktiskt en av mina största utmaningar som jag kommer att göra. Asså? Ja, varför då? Jo, men dels... Därför att... Ja, brålar man på. Som du gör som bäst. Ja. Nej, men dels för att det är väldigt mycket agerande. Musik och sång har jag hållit på med i 30 år. Agerande har jag gjort lite grann. Nu blir det ju väldigt mycket agerande. Och det är väldigt mycket komik. Så att det är ju liksom två utmaningar. Att den är komiska och sen mycket agerande. Och sen också... den här rollkaraktären, Oda May, som jag gör som Whoopi Goldberg har gjort, har ju fått då en Oscars. Känner ingen press. Jag känner ingen press. Absolut. Men du, skådespeleriet då, hur kom det till dig om du hade musiken från så tidiga? Nej, det har ju blivit i samband med att jag fått göra musikalroller. Mm. Och så har det ju vuxit fram och jag har utvecklats i det. Så att, du själv lärd? Ja, eller ja. Erfarenheten har lärt mig, kan man säga. Då. Livet. Livet har lärt mig. Ja, men jag hälsade ju på dig och de andra i casten när ni fick lära er att dreja. Ja, just det. Den här centrala scenen i... Ja, det är den ju. Ja. Och jag ska också nämna det att då, i filmen då, musikalen är ju hämtad från en film, den stora succén Ghost, där... vad heter de? Patrick Swayze och Demi Moore gör ju den här otroligt starka rollen, scenen där. Ja, som vi fick dreja. Ja, och för det man slogs av är att ni har otroligt roligt. Ja, det är ett kul gäng. Vi har jobbat tillsammans förut i andra produktioner. Dock inte med Maria Lucia, det är första gången. Hon kommer från Danmark. Ja, hon är från Danmark och är ju väldigt, väldigt stor där, vad jag förstår. Och det förstår man, för hon är fantastiskt duktig. 14 september på Kina Teatern, men ni börjar väl redan snart? Repetitionerna börjar här om dryga två och en halv vecka. Så den där båtsemestern har gjort sitt nu? Ja, lite till ska jag ladda. Ja, okay. Så lite till, och så lite andra spelningar och sådär. Men ja, helt skärgård. Ja, men så roligt. Nedräkningen har börjat. Ja. Tack snälla för att du kom hit och ha en fin sommar. Skulle du säga något mer? Det var liksom som en fråga till kanske. Förlåt. Nej, men vi måste tyvärr sätta punkt där, för det närmar sig slut. Ja. Tack snälla för att du kom och vi önskar dig lycka till med Ghost och allt annat du ska ta dig an. Ja, tack så mycket för att du kom hit.